när vi började med renbruksplan ganska direkt så kom det med nya sträckningen av Norrbotniabanan och 2+1-filen på E4 och allt här. Så vi fokuserade ju arbetet vi hade på att kartera på det området vi hade problem. Så att vi skulle kunna använda det direkt. Sen så tänkte vi så här då, att vi försöker komma med någon slags lösning direkt. Att så här vill vi ha det, det här tänkte vi bli bra. Och vi slog ju på lite stort kanske och ville ha sån här ekodukt eller överfart för renar. För det som vi har haft som dialog inom min familj helt enkelt är ju att vi vill ju gärna bedriva renskötseln så klassiskt som möjligt. Och det finns ju mycket utmaningar till det redan nu. Men någonting som vi inte får mer av, det är ju i alla fall mark. Men vi kan ju också se över då i renbruksplan vilka områden som vi inte använder så ofta. Och kanske varför vi inte använder dem längre. Och då kan vi ju pussla ihop lite lätt hur vi ska kunna göra lösningar så att vi kan använda områden som vi inte använder idag. Hela tanken med allt är i alla fall att vi ska försöka ta områden som kanske inte funkar så bra idag och göra dem lämpliga. Och då med hjälp av dem som inte förstör men kanske tar möjligheter ifrån. För jag tror att jag, även om jag då är kanske ung och naiv, så tror jag inte att folk är onda. Jag tror bara att det är ibland väldigt för svårt att förstå hur allt funkar. Det kanske till och med kan bli bättre än förr, att vi kan utnyttja det området ännu mer än vad vi redan kan idag. Det är ju ingen som tyckte det är trevligt att ha renar på E4. Varken vi eller de som kör där eller de som har E4 tyckte det är roligt. Och jag tror det var viktigt där att vi kom med ett förslag på hur vi ville ha det. Jag tycker det är viktigt att vi är med varje steg av vägen och ser till att det blir som vi har tänkt oss. Och även ta in då tips och information från andra länder där det har byggts såna här typer av broar och lösningar. Och verkligen se till att det blir bra. Jag tror nog inte jag skulle kunna säga något annat än att det är jätteroligt. Det är det ju. Och häftigt. Och det känns ju bra att man kanske kan visa då i framtiden också att det går att komma överens också. Så jag tycker både för oss och från Trafikverkets sida har det väl varit en stor vinst för båda.